Jeg husker en gang Sverige gikk med i EU, og så gjorde man det først for Finland, som stender, og man visste så Finland går sikkert med i EU. Sverige er det usikkert, og Norge absolutt ikke. Så da begynner man, vi tar altså Finland først og forsøker å få en riktig, altså et tog på gang her. Så Finland rester, altså stemmer for EU, og så kommer Sverige 52% for og 48% mot EU. Og så så jeg i TV-intervju med kvinnen som i Norge var leder for nei til EU-siden. Og så er du besviken at Sverige gikk med på EU? Og hun sa, nei, absolutt ikke. Så svenskene er så lydigt folk. Så, et så lydigt folk som stemmer 48% mot myndigheten, myndighetens vilje. Så det var altså et bra resultat. Og det er noe i dette at svenskene har blitt fortroende til myndighetene, og i andre länder er det mer skeptisk innstilling. Så vi skal i alle fall alle være skeptiske mot uttalene om at vi skal spise flere mettet fett. Problemet vi ser på mettet fett, mettet fett er låst. Altså, mettet fett er stabilt. Flere mettet er øppet, og det betyder skade. Skade fra alle oss. Det står om og blir dårlig på en gang. Så det kan ikke være bra for helsen å spise fett som er så lett å skade. Så hvilken sorts olje er det som er fleromettet? Vi har linfrøolje. Vi har solsikker, kistel, soja og mais. Og man gjør margarin og mye av industriprodukterne just av sojaolje og maisolje. Maisolje og sojaolje passer bra til industriproduksjon. Man vil ha mest vinst på dette, og mest vinst har man med sojaolje og maisolje. Det er noe med valnøttolje. Valnøttolje? Ja, valnøtt inneholder, det er en bra olje. Det inneholder enkelomettet og en del omega-3. Så det betyr at valnøttolje skal vi ha en liten flaske, ikke en stor, for det øpner, så hersker dette. Så, så kan vi ta litt av det også, det er riktig. Men det er altså både soja og valnøtt og raps, alle de er fleromettet. Raps har en hel del enkelomettet og sen fleromettet. Men problemet är, som jag sa innan, det är att få ut rapsolja utan att transfett uppstår är alltså den stora utfordringen. Men det går om med sesamfrö. Där blir det inte. Precis, ja. Om vi nu tänker på traditionell olja. Sesamolja går tillbaka ett par tusen år. Olivenolje, langt tilbake. Men rapsolje går ikke så langt tilbake, for ursprunget var rapsolje sterkt giftig. Man kunne dø av raps. Så man fikk ta ut en fettsyre fra raps, så at mennesker kunne overleve det. Og det kan være at det gjør dem det i produksjon, eller er det noe som gjør det? Ja, det er altså, det var altså i rapsolje var det, altså,
På engelsk heter det uric acid. Så det er dette som er så farlig, og fanns ursprungen i raps. Og man fikk ta bort dette så at folk kunne spise rapsolje uten at man dør av det. For sterk gift. Og jeg vet ikke hur man översätter det, men det må vara så ett ord som är liknande i alla fall. Så jag spiser mycket fett som jag sa innan. Och jag snackar med folk som försöker mina anbefalningar. För mina anbefalningar är annorledes. De är så ovanliga. Men folk som prövar detta skriver till mig, eller berättar mig, att speciellt huden blir bra av att spisa mycket fett. Under mina första åren med hälsokost fick jag för torr hud. Men jag visste inte om kokos under den tiden. Och det var mycket sesamolja, det var olivenolja. Men jag förstod först efterpå att det var just kokos som ger alltså den bästa huden. Kokos bryts ned så smidigt och tas upp i kroppen när det är en bra fördelning av detta i kroppen. Så det är speciellt kvinnor som fortäller mig om skillnad mellan huden med kokos eller utan. För kvinnor har mer förståelse för utseende än män har. Tänker mer på utseende än män gör. Och ofta har kvinnor sagt att huden blir alltså mer fuktig, så det blir inte torr med kokosfett, så det vinner man på. Okej. Så då har vi fett, alltså tran är viktig. Så går vi vidare till protein. Så det är två sorters protein. Det är protein av planter, vegetabilisk protein, och så är det animalisk protein. Och så det första på listan, det är bönor, linser, kikärtor, som är plantprotein. Här är blodtypematen intressant för oss, för här stämmer det. Så till exempel, jag har blodtype O och jag spiser gärna azukibönor. Azukibönor har alltså medicinsk effekt på kroppen, och jag kommer att snacka om azuki imorgon igen. Men jag spiser också svarta bönor. När svarta bönor och azukibönor innehåller mest antioxidanter. Mest antioxidanter. Bönor som är mörka innehåller fler antioxidanter än lysa bönor, vita bönor. Så svart är bra. Men om man har blodtyp B, som är bara en minoritet i Norge som har B, då ska man spira azukibönor eller svarta bönor, för det passar inte till blodtypen. Det är till exempel kidneybönor, de passar till B. Så man kan slå upp boken, blodtypematen,
och läsa om det så då ser man i listan. Men det kan ske att hemma har man 10 kilo kikärtor och man upptäcker att man har blodtype A. Man säger, åh nej! Vad ska du göra med 10 kilo kikärtor nu? Vi spyrer dem. Så för lektinerna, som vi hade gitt innan, lektinerna försvinner vis det blir spyrt. Sen kan alla spisa alla bönor. Så det kan vara en familj. Mor har blodtype A, far har blodtype O. Så är det möjligt att spisa bönor samman här i familj? Jag känner en familj där det är tre blodtyper i familjen, för sonen har blodtypen av hennes far. Så att farföräldrar och morföräldrar kan bli en del av hela spelet här. Så mamman har O och faren har A och barnen har B. För det går över två generationer här. Så nu har jag alltså en familj som har tre olika blodtyper. Man ska alltså göra nu bönor som är bra mat för oss. Bönor. Så spyrer vi bönorna. Hvordan spyr man? Det är enkelt. Vi lägger i bröd i 8, 9, 10 timmar. Kastar bort vannet. Tar vi färskt vannet nu. Och nu med bara skölja. Rensa. Och så låter vi stå utan vann. Bara täckt över. Så här alltså är det skålen. Bara täcker över en tallrik. Så att det är mörkt, det ska vara mörkt. Och nu är det fuktigt med bröstängen. Så fuktigt och mörkt. Låter vi stå i ett dygn. Så tar vi av tallriken och vad ser vi? Massor med spyr. Och det räcker att det bara bryter ut här. Så det behöver inte bli så en sån så här som vi känner till med sojaspiret. Utan det räcker bara att det bryter igenom ytan. Så räcker det. Så nu vet vi att alla lektiner är borta som kan göra problem för oss. Ska du stå i rumtemperatur? Ja, i rumtemperatur. I kylen så spyr det inte bra. Vad kan du göra efterpå då? Får du det? Ja, men alltså, så snart det kommer ut så kokar man. Så först det kokas upp och så blir det en massa skum. Skum och alltså, hemska saker kommer. Så kastar vi bort detta vann igen. Nu tar vi färskt vann igen och nu kokar vi bönor. För det är många som säger att jag klarar inte av bönor. Jag får gas och obehag i fördöjelsen. Men det är allt skum som kommer ut från där är alltså stoffer som saboterar fördöjelsen. Så först är det blötläggning och kasta bort vannet. Och så är det koka med skum och det hela ut med det vannet också. Och så tredje gången kokar vi i rent vann igen. Så jag kokar en stor mängd bönor. Så att jag har för idag, imorgon, i övermorgon, kanske 4 dagar. Så, för 3 eller 4 dagar, hvis man tror att det blir för mycket matlagning, för mycket tid i köken, så tar man
en stor mängd på en gang. För de håller sig bra i kylskap i 4 dagar. Så jag tar bönor och mest tar jag bönor till suppe. Jag sa bönsuppe. Det smakar bäst, syns jag. Så, det sista det står tempe. Tempe är en sojaprodukt. Ja. Protein, här var det ett problem. Speciellt när man spiser vegetariskt. För så tar man tofu. Tofu som är gjord av sojabönor. Men vi har precis samma problem som vi hade med havre. Det är att det finns fetinsyre i sojabönor. Fetinsyre. Och visst, jag spiser en massa tofu, dricker sojamjölk och andra sojaprodukter som inte har fermentering, som miso. Så får jag i mig mycket fetinsyre som blockerar kroppens mineralupptag. Så jag spiser inte mycket tofu. Kanske en gång om året. Vad är tofu? Tofu, det är soja, sojaprodukt. Alla soja. Ja, alla sojaprodukter. Soja is, och soja dit och soja dat. Och tempe, som står här, är alltså en järprocess på sojabönor som bryter ned fetinsyret. Så det är en produkt som man kan få ibland på hälsokost. Nej, det är inte viktigt att vi spiser detta. Det är bara en möjlighet. Jag är inte så glad i tempeh själv. Men det blir mest intressant för folk som vill spisa vegetarisk kost. För tempeh och sojabönor har en stor proteinkoncentration som animalisk protein. Men visst vi spiser ägg och fisk och så vidare, så kan vi glömma tempeh. Men ofta kommer folk till mig, ofta är det folk som vill spisa vegetariskt. Och det är helt vanligt att vegetarianer spiser mycket tofu. Och hvis jag säger att tofu innehåller fetinsyra, ska man avstå från det. För vegetarianer så kollapsar hela världen plötsligt. För det, man spiser tofu flera gånger i veckan. Så då vet man att det går. Man kan spisa så tempeh istället för tofu, hvis man absolut vill spisa vegetariskt. Det är inte bra att spisa strängt vegetariskt, men det finns folk som har så sina principer och filosofin. Men hvis man spiser fisk, så man får alltså bra kvalitet här i Nordnorge, så är det egentligen ett klokare val. Vad betyder det? Fermenterar? Fermenterar betyder en sån här järprocess. Så järprocess är precis samma sak som syrdeg. Att det förvandlas. Ja, man kan få ut fetinsyre från havre och ris bara med blötläggning. Men sojabönor fungerar inte så. Vi måste ta en järnprocess som vi har med miso eller tamari, som är sojasås. Så tamari. Tamari och miso spiser jag i flera dagar.
Bra krydder. Veldig bra krydder. Jeg krydder min suppe med miso. Og grønnsaksretter og så videre med tamari. Så jeg tar dette, men det har gått 2,5 år med gjærprosess som bryter ned fytinsyre og andre. Til eksempel proteashemmer er også det. Så proteashemmer i sojabønner saboterer proteinopptak. Så på papir kan man lese så at vi spiser tofu eller lite sojamel og vi, så mye protein får vi, så mye finnes der. Men sojabønnen har proteashemmer. Det betyr at enzymfunksjonen som bryter ned proteinet til aminosyre. Det fungerer ikke. Det er så at sojabønnen er ikke glad at vi vil spise den. For den vil ha sojabønnen så det blir en ny sojaplante. Og for at straffe oss for at vi har frekkheten å forsøke spise denne bønnen, så slår den til først med fytinsyre, og så med enzymhemmere. Og det finnes også fytoøstrogen. Altså, sojaplanten er så bra på dette at den kan produsere kvinnelige hormoner. Men varför finns det fytoestrogen i sojabönen? För att sojaplanten vill straffa oss så att vi slipper spisa det. Men dessvärre kan man inte få bort fytoestrogen. Som man kan fytinsyre. Det betyr, hvis jeg tar tamari og miso, det er små mengder. Tamari, når du dropper miso, en teskje, du får en soppa. Da er det ubetydelige mengder, har ingen betydelse. Men hvis jeg er vegetarisk innstilt, og jeg bestemmer at jeg skal spise bare vegetarisk mat, jeg skal ikke spise animalisk, og så begynner jeg å spise mye sojaprodukter, også tempeh, så får jeg altså en masse kvinnelige hormoner. Og det betyder helseproblem. I beste fall betyder det seksuell forvirring. Det brukes jo at sånn overgangsplaner på kvinner, en sånn her alternativ behandling, som tofu-pyr og det. Ja, og der kan vi si at tilskudd der man har fytoøstrogen er det verste som finnes. For det er små mengder i sojabønner jämfört med hva som skjer med tilskudd. For det er koncentrerede mengder. Ja, hvilken dårlig effekt er det som sojabønners fytoøstrogen har på kroppen? Det gir nedsatt skjødkjøttelfunksjon. Så vi ser at det er mange kvinner som har for litt skjødkjøttel. Kvinner som går inn i klimakteriet, så menopause, slutter altså menstruasjonen. Cirka 50% av kvinnerne har heftige besvær med overgangsalder, og 50% klarer seg uten. Jeg kjenner mange kvinner som har gått innom klimakteriet uten at det er så stor dramatikk. Men kvinner som har problem med klimakteriet er for det meste kvinner med kjøttelproblem. Så da blir det altså et, skal jeg si, vanskelig situasjon. At kvinnen nå har problem, hun har kanskje svaghet i kjøttkjøttet, og tar fytoøstrogen som tilskudd,
för att det ska vara bra. Men det betyder att det blir mer tryck på sköldkörteln så att hon får ännu mer underfunktion. Så att det blir väldigt vanskligt att få en lösning med detta. Så det bästa är att avstå helt från fytoöstrogen som tillskott. Det är helt fel. Det kommer tillbaka till experterna. Experterna säger att det är bra, då blir vi skeptiska. Vi säger ta det, och vi säger att då ska vi inte ta det. En vanlig östrogen i förhåll. Alltså det, det som du får att lägga. Ja, det är värre. Det är ännu värre. Ja. Ja, det är... det finns alltså forskjelliga inställningar till, till fytoöstrogen för soja. En del ser att det är mindre kraftiga och bättre än riktiga fytoöstrogen från läggen. Och andra ser att effekten på kroppen är inte mycket annorlunda. Så att till exempel det är folk som säger ta soja för att undgå bröstkräft. För vi vet att det finns alltså i bröstet receptorer som det heter. Och det är östrogenreceptorer. Så receptorerna tar emot östrogen. Och så teorin är att visst vi tar fytoöstrogen, eller inte vi så kvinnor tar fytoöstrogen, då blir receptorerna besatta av fytoöstrogen, då kan det riktiga östrogen inte slå till. Så det är bättre. Andra säger att fytoöstrogen har en effekt som är lika, nästan lika kraftig som riktig östrogen, så man har ingen fördel av att ta fytoöstrogen. Så min anbefaling det är att undgå fytoöstrogen. Att det är ett farligt spel. Så går vi vidare till animalisk protein. Så här har vi fisk. Ja, fisk är bra och här uppe så långt norr så är det en stor fördel. För i Sverige så min tid i Sverige är i Karlskrona som ligger i Blekinge, alltså sydöstra biten av Sverige som är så längs Östersjön. Och all fisk som fångas i Östersjön visar östrogenbelastning. All fisk. Man har så många förorenade länder, det är Polen, Ryssland och hela skräpet, alltså alla gifter, tungmetaller, det hela går ut i Östersjön. Östersjön som är låst, så har bara vid Danmark går ut en liten bit. Men det blir förorenat på ett måte som inte kan vara så här i Nordsjön. Så jag är väldigt tillbakahållande med fisk i Sverige. I Australien är det bättre. Men här, så långt upp i norr, så där har alltså fisken bättre kvalitet, alltså mindre belastning. Men överallt i världen så finns det en viss belastning fisk idag, så det vet vi. Men det är alltså en belastning som man kan våga ta, som man inte ska göra om man, visst man bor längre söderut i Europa. Så det är det största. Och sen är det tran förstås. Tran som vi tar av fisk. Så det är inte proteinet, det är fettet, men väldigt bra för oss. Så har vi skaldjur som är en möjlighet. Så kommer kylling och kalkon, ägg och kött.
Nei, det er ikke alt som vi må ha. Dette er muligheter. Visse mennesker vil spise mest fisk og egg. Og det er også nå. Så man trenger ikke kjøtt hvis man ikke vil spise det. Det finnes bare ett kjøtt som alle burde avstå fra, og det er svinekjøtt. Svinekjøtt. Men man er så lammekjøtt og resten går bra hvis man vil. Men akte svinekjøtt. Jeg tenker alltid på balansen. Balansen er det viktigste jeg har lært under alle årene jeg synes med dette. Så hvis jeg spiser kjøtt, så kommer det meg en tyngd i kroppen, så det er tung mat. Og jeg vil ha altså salat og pressede grønnsaker og mye som motvikter så at det er i balans. Hvis jeg spiser fisk, så er det lettere. Så jeg tar gjerne fisk, og iblant også kjøtt, men det blir oftere fisk enn kjøtt for meg. Men i går hadde jeg første gang et renkjøtt. Og det var renkjøtt i en stuvning med grønnsaker, kokosmelk, egentlig kokoskrem. Og det ble altså en fin rett på ris. Og så var det salad. Og det var altså en bra balansert måltid. Ofte sier man at egg er farlige, for det er altså kolesterol og mettet fett. Ja, kolesterol finnes i allting som er animalisk. Det finnes kolesterol i egg, i fisk, i kjøtt. Men spørsmålet er det farlig med kolesterol? Det er bare en teori at kolesterol er farlig. Det er bare en teori, men det er en teori som er veldig populær for matprodusentene av margarin og vegetabilsk olje. Så hvis man vil vite sanningen om kolesterol, så er det så at kolesterol er livsnødvendig. Vi klarer ikke livet uten. Og den medisinen som senker kolesterol i blodet tilhører det farligaste som man kan ta. Så hvis man kjenner noen som tar kolesterolsenkende middel, så kan man varne folk at helst ikke gjøre det. Hvorfor er det så farlig med kolesterolsenkende middel? Det er så her. Altså, kroppen har en mekanisme som tilvirker kolesterol. Så nå er bedømningen, du har for mye kolesterol, så nå må du ta medisinen. Medisinen blokkerer den egne produksjonen av kolesterol. Hvorfor produserer kroppen kolesterol hvis det er så farlig? Kroppen må ha kolesterol for å være frisk. Kolesterol er nødvendig hvis man skal ha serotonin. Så alle husker hva serotonin var? Det er så neurotransmitter som gir oss velbefinnende, balans, så vi ikke vil begå selvmord. Norge og Australia har mest ungdoms selvmord
i hele verden. Og myndighetene i hele verden forsøker å forklare hvorfor Norge og Australien. Hvis det er altså mangel på sol, så kan Australien ikke være i Australien med sol hele tiden. Nesten. Så det er ikke, men det som vi vet, det er at serotonin ned betyder mer risiko för cellerna. Men vad du sa, fett, alltså, vad har du haft med serotonin? Ja, serotonin, ja, vad behöver du serotonin? Vi behöver... Nej, vad har du haft det, alltså, vad sa vi, om vi fick mindre fett så gick det ut om produktion av serotonin. Kolesterol. Alltså mindre kolesterol, så fick du mindre. Ja, det är så. Hvis vi har alltså kolesterolbalans så bildar serotonin i bra mängd. Ja. Det är alltså olika saker som påverkar. Vi hade nu under förmiddagen att det var hvis vi spiser ris och fullkornsprodukter, där får vi upp balans. Men det är alltså bara att det produceras det. Men kolesterol är substansen som krävs så att det ska bli till överhuvudtaget. Så det må vara med det. Så kolesterol, när kolesterol också är grunden till våra sexuella hormoner. Så manliga och kvinnliga hormoner dannas av kolesterol. Så. Igen kan vi ha alltså ett problem med sexuell förvirring hvis vi har alltså brist på kolesterol. Så det är lösningen att bara rätt upp. Precis. Enkel lösning. Ingen som kom på detta tidigare. Så, kolesterol. Men det kommer här ett stort problem nu för alla som tar kolesterol och sinkande medel. Och det är att koenzym Q10 dannas med samma mekanism som kolesterol. Så det betyder att om vi blockerar kolesterol, dannas. Så blockerar man också Q10. Det betyder att Q10 blir alltså mangel. Ja, vad sker med kroppen hvis man har mangel på koenzym Q10? Celler får ikke energi. Ja, så hjertet får alvorlige störningar. Man kan til og med dø av hjertfeil. Ja, det her er veldig morsomt. Vi tänker på denna situation. Man tar kolesterol, sinkande medel, eftersom man tror att man undgår risk för hjärtinfarkt. För kolesterol ska vara så ursamhet. Så tar vi medicin som gör att Q10 går i botten och orsaken hjärtfel. Är inte detta morsomt? Och under de senaste 14 åren, i 14 år har vi haft den här medicinen. Den största vinsten för läkemedelsföretagen som finns. Och under 14 år har det varit en ökning av dödsorsaken hjärtfärg. Så det är ett par problem. Först, det är inget fel med kolesterol. Det finns inget bevis för att mer kolesterol i blodet leder till ökad hjärtrisiko. Det är bara en teori. Men det är en teori som ger mycket pengar. Det som verkligen är en barometer av hjärthälsan
Det är triglycerider. Triglycerider visar verkligen, en som har hög triglycerider, den har problem. Och det mår man efter. Men kolesterol stämmer inte. I Tyskland finns det en man som är professor i kardiologi. Kardiologi, hjärtmedicin. Han är professor i detta i Bayern, i München. Han skrev en bok som heter på tyska Die Cholesterinlüge. Lüge betyder lögnen. Kolesterollögnen. Lögnen. Och han skriver att det hela är bara lögn. Det hela. Och han har ingen chans att påverka hur man ser på kolesterol fast han är professor i kardiologi. Och hans bok är spännande. Man ser man snackar om det goda kolesterolet och det dåliga kolesterolet. Han säger att det finns inte dålig och bra kolesterol, det finns bara kolesterol. Så det är mycket fel information som går runt i detta. Men triglycerider, vad är ett vanligt ord för triglycerider? Ett enklare ord? Fett! Fett! Så hur får man hög triglycerid? Behöver inte äta socker till exempel. Precis, absolut riktigt. För visst man äter mer raffinerade kolhydrater som socker, då går det triglycerid. Jag har haft folk som spiser bara frukt. Bara frukt, frukt är frukt. Och de kommer och spörjer mig, hvordan kan jag ha för mycket triglycerider? Jag spiser inget fett. Jag spiser bara frukt. Så, hvis du spiser bara frukt, så spiser du bara karbohydrater. Och en massa karbohydrater betyder triglycerider. Så vi tränger en ny insikt i detta så att vi verkligen kan stoppa degenerativ sjukdom. Det är alltså två aspekter. Det första är att insikt att maten är avgörande för hälsan. Att det är maten som verkligen gör, har den största betydelsen för hälsan. Men efter den insikt så må vi förstå nu, hvordan ska maten vara? Ska det vara utan kolesterol? Ska vi spisa animaliskt? Hvis vi är rädda för kolesterol, då vill vi spisa bara vegetabilisk mat, så vegetarisk mat. I Australien för cirka en månad sedan, det kom en kvinna till mig som hade kolesterol här. Så kommer hon till mig och säger, nu får det vara slut med detta, så spiser hon bara vegankost. Och nästa gång så är kolesterol där. Hon säger, nej, hur kan detta ske? Det finns ingen kolesterol i något som jag spiser. Jag säger, ja, men kroppen producerar hela tiden. Och det är sant att kolesterol i maten har inget att göra med kolesterol i blodet. Men det är flera läger som inte vet det. För läger säger, du ska inte spisa ägg. Du ska inte spisa smör, ta margarin istället. Det är alltså självmord. För hvis du har kolesterolproblem och spiser margarin, så i margarin sig finns det inget kolesterol. Men margarin sig gör att hela fettstoff omsättning blir kaotisk och då får man mer kolesterolproblem. Så stora problem där. Ja, så då tar vi protein
Så til en frukost tar jeg gjerne egg, eller bønner, eller egg og bønner. Hvis jeg vet, for eksempel, i dag skal jeg reise til, fra Australien til Europa, som jeg gjorde for precis en uke siden. Så spiser jeg til frukost bønner og egg. Jeg vil ha en kraftig frukost som rekker for flere timer, for hvem vet altså, hvordan maten blir på fly. Så det er altså, maten blir ikke så kjent for å være spesielt nyttig mat. Så jeg ofte spiser jeg inget som jeg får av personalen der. Jeg fløg fra Sydney til Nya Zeeland. Og så kommer maten, og så de deles ut maten til alle. Så jeg ser, nå kommer de med maten. Så da tar jeg ut min egen mat og setter ut dette. Så kommer mannen der med dette og just vil gi meg maten og sier at jeg har maten. Jeg sier, nei takk. Så sier han, ja, jeg forstår det, du har spist med oss tidligere. Ja, en gang rekker. Ok, så nå skal vi fortsette med andre aspekter. Til eksempel tang. På siden 2 det står havsalger. Havsalger på svensk heter tang. På svensk kan man også si tong, men det er ikke det vanlige om at det er havsalger. Så tang er altså en super mat. Tang inneholder så mye mineraler, konsentrerede mineraler, at vi alle har en fordel av å spise havstang daglig. Jeg har forstått under alle årene at det er et stort problem med tungmetallisk belastning i kroppen. Vi har alle tungmetaller. Jeg jobber med den svenske naturmedisinske foreningen i Stockholm. Och Naturmedicinska föreningen har ett test för tungmetaller som man har med urinen. Och alla som tar detta prov visar kadmiumbelastning. Alla. Jag är också ute, jag är också. Ibland har man bly, kvicksilver, kadmium, koppar. Det kan vara flera. No. Jag hade det bättre, jag hade bara kadmium. Men så går jag in på internet och läser allt som sker vis man har kadmiumbelastning. Och då tänker man, det räcker med kadmium. Man behöver inte ha bly och koppar och kvicksilver till detta. Det stoppar flera kroppsfunktioner, kadmium. Kadmium belaster njurfunktionen. Så, hvis vi vill ta bort tungmetaller från kroppen så är det inget bättre än tang. Ja, tang kan man spisa i små mängder. Så jag spiser varje dag cirka 3 eller kanske 4 matskedar. I koktillstånd. Så jag har ofta, hvis jag kokar bönor, så kokar jag bönor med tang. Så jag kan räkna att jag ska koka bönor för 3 dagar. Så tänker jag, så hur mycket tang spiser jag på 3 dagar? Och kokar det med bönorna. Så efter kokning, så nu in i glas, i kylskapet. Och varje dag tar jag ut en portion, där har jag bönor, protein och tang, mineraler. Och det här är alltså matlagning för folk som inte har så mycket tid. Och det är meningen med nästa gång i juni, så
lage mat med kurskøytagere. For da skal vi se hur vi gjør alt dette. Hur skal vi ta tang tillsammans med bønner och ris och göra en riktig måltid. Och jag kan tänka mig att göra efterrätt också, alltså dessert. Fast vi behöver inte dessert, men folk är glada med dessert. Så det finns flera möjligheter. Flera känner sushi. Sushi är nori som man har på ris. Och så får man små risrullar. Också en möjlighet. Så ta hamsa här dagligen. Under tiden jag var på kliniken i Tyskland så kom det många kräftpatienter. Och där på kliniken fick alla kräftpatienter selen. Selen. För man vet att nästan alla kräftpatienter har selenmangel. Så där på denna klinik så spurte läget inte vis man eller kontrollerade. Det var bara att visst du har kräft så har du selenmangel, det var att ta selen. Så patienterna sen kom till kostvägledning med mig och jag sa så här: visst du spiser tang så kan du glömma selen-tabletterna. Så jag var inte populär hos läkaren. De sa, nej, du får inte göra så. Hvis vi säger att patienten ska ta selen så tar de selen. Och du får inte säga att vi inte behöver det, inte tränger det. Men problemet var att läkaren fick inte att det är mycket selen i tang. Och hvis du tar selen-tabletter och spiser tang varje dag så får du för mycket selen. Och då får du en selenförgiftning. Och vad sker hvis man har selenförgiftning? En möjlighet. Håret faller ut. Men det finns också värre saker. Men det räcker. Så hvis man tar tang varje dag så ska man avstå från selen-tabletter. Fast det måste man göra så i flera veckor innan det kommer så långt förstås. Men selen är motvikten mot vilken tungmetall? Kvicksilver. Så folk som planerar att ta ut amalgamfyllningar från tänderna kan spisa mer tang under den tiden. För förväntningsvis det är mer kvicksilver som löses ut under behandlingen. Så 1989 var jag hos tandläkaren och fick alltså all amalgamfyllning. Och ett år senare så gjorde jag hårmineralanalys på tungmetaller. Och jag hade så lite kvicksilver i mitt hår att läkaren var väldigt överraskad. Och han sa att han aldrig förr hade sett så lite kvicksilver på hår. Och jag sa att ja, men jag spiser tang varje dag. Och jag räknar med att jag har mindre av tungmetaller på grund av detta. Hur spiser du då? Ja, jag tar i suppor. Ja, men då heter det då? Tanna. Och på hälsokost. Hälsokost är det torket på. Då heter det i fjärran. Ja, man bara går till hälsokost. Tårt i förpackningen och så köper man där. Visst man vill kan man ta båten ut och samla. Det finns spisbara tarmsorter som växer överallt i Norge. Så visst man har lust kan man göra så. Det finns ingen som
som gjør dette, for det finns ingen marknad för detta nu, men hvis alla människor förstår vilka fördelar vi har med tang, så kommer tangförsäljning igång. Så det mesta kommer från Japan eller också England. England har alltså den tangsorten som finns i sushi. Sushi som risruller. Alltså det japanska namnet är nori. Men detta växer också längs västkusten av England och Irland. Och på engelsk heter det lever. Så gammeldags mat i sydöstra delen av England och Irland heter lever bread. Som är inget annat än en massa tang som man kokar samman och blir nästan som ett bröd. Så lever bread. Så det finns kanske folk idag som fortsätter, men i modern tid så har de gamla traditionerna gått förlorade. Så det kan man köpa, men man kan också köpa på asiatisk affär. Bara att på asiatisk affär ibland kan det behandlas med fungicider. Fungicider som alltså mot sopp som kan växa på, hvis det inte torkas rätt så kan det uppstå sopp på det. Så det kan behandlas, men hvis man köper på hälsokost, då är det alltid utan fungicider. Finns det någon kvalitetsförsäljning på hur du får tang ifrån? Du får det från Norge eller västkusten England? Ja, så allting som säljs över hälsokost genomgår kontroll, kvalitetskontroll. Till exempel Schweiz. Schweiz har väldigt stränga regler. Mm. Och varje gång mat importeras må man ta ett prov. Så jag känner en man i Zürich som importerar tang. Och han köper en hel container för det varje gång, för han må betala för kvalitetskontrollen varje gång. Och visst han bara beställer ett par kartonger så blir det för dyrt. Jag säger det så. Han må alltså en hel container för, och då tar man prov på detta och så får han importera. Så Schweiz har väldigt stränga regler. Så jag får ofta spörsmål hvis det är tungmetallbelastning i tang. Och det är lite tungmetallbelastning, men det är inte mer än vi har med gulrötter eller med andra. Så det finns lite tungmetall i allt som vi spiser idag. Men tang växer inte bra i områden med stor miljöbelastning. Och det som dyrkas till mat är områden med bra vannkvalitet. Det är Japan. Eller det också, är det Duls? Nej, England och Irland har det varit lever, och Duls har varit tang som folk spiste mest. Men Duls växer också på andra sidan av Atlanten. Så i USA, på hälsokostaffären, kommer Dulsen från just gränsområdet mellan Kanada och USA. I den staten Maine. Där är Arcadia nationalpark. Och just strax utanför nationalparken i Maine, där är så ett stort område där man får dos. Sen har vi Wakame som finns på listan där. Alltså Wakame kommer från Japan. Och Wakame är väldigt bra för suppa. Så dos och Wakame kan kokas fort. Så det går bra i suppa och så fort. En annan som är kombo, som är också på listan, går bäst med bönor. För kombo kräver så längre koktid. Så det är två saker med tang. Först, nästan alla människor har mangel på mineraler under vår tid. Jag vet, för jag tittar på många blodanalyser från Tyskland, så är det en speciell blodanalys som
tittar direkt på sammansättningen av röda blodcellerna. Så de flesta människor har mangel, och mangel orsakar allergi, orsakar autoimmunsjukdom som multipel skleros, som Crohn-sjukdom. Och samtidigt har folk en tungmetallbelastning, och med tang så minskas tungmetallbelastning samtidigt som vi får fler mineraler. Så i vår tid tränger alla människor tang. Det finns ingen mat som har en sån stark koncentration av mineraler eller näringsstoffer som tang. Är det för skillnad på sån tang och tangmjöl? Kan man bruka det på lite mer? Ja, det kan man göra. Tangmjöl för det mesta görs av en europeisk sort av kombo som kelp. Så det som man har mest här är väldigt nära släkt med kombo. Så det kan man också ta. Mm-hmm. Ja, så nu har jag gått över tiden igen, och så det är så spännande att jag glömmer det här, så har jag gått över en tid för rasten. Så nu tar vi 50 minuters rast ut i solen, och så fortsätter. Ja. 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 Ja